Nästa. Judith köper godis för 8 kronor per hekto. Sambandet mellan priset i kronor och vikt. X hekto kan skrivas i är lika med 8x. Välj tre vikter och beräkna priset, ska vi titta. Om till exempel vi har ju x som är 0, så har vi också 0 där. Har vi 5, så har vi 8 gånger 5 är det 40 kronor. Har vi 10, så har vi 80 kronor. Så om vi kan ta fram vår graf här nu då. Så om jag har punkter där, 0 och 0 där. Och sen om vi har 5 hekto, så betalar vi 40 kronor. Egentligen det räcker nu, men vi får se. Om det är 10, då är det 80 kronor. Och sen vår linje går genom dem. Där är vår linje. Okej? Okay. Ja.